20-talet igen. Oj, snälla. In i spelar kommer Broberg. Oj, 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 oj. Skulle varit en frisör. Han kommer mål istället. Där kommer matchens första mål. Det måste ju domaren se tacklingen där. För Broberg, men dessförinnan så skulle det ha varit en utvisning garanterat också. Men 1-0 för Broberg. Jag måste titta där. Det ser ut som en blindside utav Berglund. Skott. Och det är mål faktiskt. Den letar sig in till 1-1. Per Helmers. Helmers klipper till och på något vis så tar den där bollen sig i mål. Ja, jag tror han. Nygren som hade några lägen i första. Gör han bra igen och det är jättefint spelat. Och här då för Broberg. Oh. Här kommer 2-1 målet för Broberg Söderhamn. Det är Martin Söderberg som tar vara på Jonas Nygrens fina uppåkning och passning. Ja, äntligen så ställer man en fråga att liksom våga utmana. Inte bara pass, pass, pass utan gör din. Här kommer Wik. Och skickar in bra passning. Och det är 3-1. Söderberg och så krockar domaren. Med Fryklund. Samtidigt. Men det är mål för Broberg Söderhamn. Det gick bra med både Fryklund och domaren. Ja, skönt att Dan åker fram till domaren där.